står vi här i Kalmar och ska hem till en väldigt efterfrågad gäst. Den här personen är bland annat makeupartist. Hon är en av Sveriges största beautyprofiler och hon jobbar med alla sociala kanaler. Och jag tror att hon har så extremt mycket beautyprodukter hemma. Och jag undrar verkligen, vad är hennes favoriter? Så häng med nu så går vi hem till Margareta Gress. Det är storm här i Kalmar. Men soligt är det. Vilket välkomnande! Alltså så trevligt. Det är liksom tungt att gå nästan. Välkommen till Kalmar! Tack! Så trevligt. Så trevligt. Hej, Min mamma Emily. Trevligt. Har du varit i Kalmar tidigare? Ja, jag har utbildat här när jag utbildade för Hairtalk. Ah. Då var jag på några salonger här. Okej. Men är du uppväxt här? I Mönsterås, 2 kommuner bort. Hur länge har du bott här? Ja, sen jag tog studenten. Ja, då flyttade du hit. Ja. Pluggade du någonting efter gymnasiet? Ja, kandidatpsykologi. 1 år på lärarutbildningen också. Började du tidigt sen med smink och... Ja, alltså det har överlappat lite liksom. Det är lite crazy. Ja. Men det är ju, alltså jag startade min YouTube-kanal när vi pluggade på universitetet. Gjorde du? Jajamän. Då sa min kompis Emma till mig att gud alltså, du borde bara starta en kanal. För du vet, jag tjatade väl lite mycket om det kanske. De tyckte väl att det var jobbigt, eller Emma gjorde det. Vad gjorde du på YouTube då? Smink. Ja, du gjorde det? Ja, visst. Jaha, de tyckte liksom, gud du tjatar så mycket Ja, om det här gud, tjata sminket, så mycket om det. Tjata på någon annan. Men gud, det är ju hur länge sedan är det då? Jättelänge sedan såklart. 7, 8 eller? Sen, så kort ja. sedan. Ja. Men sen vill jag ju säga att jag la ju inte upp så 5 videor i veckan direkt. Utan då var det lite, men kanske, flög det direkt eller? Nej, för fan. Då var det så lite... Ja, nej, väldigt piano. Ja. Ja, länge. Hur lärde du dig redigera dem då? Titta på YouTube-videor, typ. Mina vackra blommor som ni ser. Men gud! Ja, de har jag tagit hand om som ni ser. Här har du tagit hand om dem. Det här har ju varit efterlängtat. Alltså det har ju frågats. Det har frågats hos mig också. När ska du vara med? Väldigt nu är jag med. Kul. Vi har ju liksom försökt få till det fram och tillbaka. Det är ju ändå en liten bit hit. Men nu är vi här. Ja. Får vi en liten house tour eller? Ja, du gick förbi det lilla köket. Det är inte så stort. Då går vi in i köket först. Det är ju inte så stort. Men det är ju... men det är ju ändå liksom... Det här för att vara ett så stort hus så är det ett riktigt jävla minikök alltså. Men det är tanken att det ska bli större så småningom. För när köpte ni det här huset? Det är inte så länge 2 år sedan, ganska prick. Men... Får man kolla in i din kyl? Det får man. Nu är det då lite kaos där eftersom vi har gäster. Men det ser ju inte ut som det brukar. Nu är det mycket grejer här liksom. Ja, och du vet mycket så här, vi har ju då, eftersom vi håller på att jobba dygnet runt så är det mycket så take away containers. Vad har du alltid i kylen? Är det någon dryck eller något? Smörgåsgurk. Det är inte en dryck, men det har jag alltid. Du har aldrig haft tanken att du ska flytta från Kalmar? Men jag har väl haft tanken som alla andra bara. Du vet, när alla säger det bara så, du borde flytta till Stockholm. Och då säger jag, Då säger du nej. Kanske jag borde ha gjort, men alltså nej, det har aldrig varit en riktig diskussion, det har det inte varit. Nej. Nu vill jag gå vidare och se vad mer du har att bjuda på. Det ska vi se. Alltså jag har ju då, vi går väl där alla mina blommor är, där alla barnen är. Alltså dina blommor som du vattnar och har. Nej men gud vad jag pillar. Här är mitt vardagsrum. Här har du vardagsrummet. Oj vad mysigt. Vad är detta? Är det här Lego? Den där är Lego, ja. Men är det här också Lego? Eller? Allt är Lego. Det är deras här botanicals. Ja, jag tycker det är lite kul. Alltså det är inte så att jag bygger några sjuka mängder, men jag tycker det är lite mysigt. Wow, de är superfina. Här är det då lite plastväxter. Ja. Men gud, de är ju överallt. Ja, de är visst. här med. De har tagit över den här lilla hyllan. Vad i hela friden är det där? Okej, då vill jag säga att det där är ett litet internskämt mellan mig och mina följare. Något år när jag öppnade adventskalendern, du vet min grej. Då öppnade vi så det första året där vi gjorde det så öppnade vi så vuxenkalendrar. Och det där är ju då en glas, manligt könsorgan så att säga. Och alla var typ så, och jag bara vad ska jag göra med den här? Förlåt, men även om jag hade velat använda den, en glas uppe i... Det är jag lite för feg för, så skulle jag säga. Och då blev det, de bara, men ställ den på bokhyllan och se hur många som kommenterar den. Och alla som kommer in i mitt hem kommenterar den, så nu är den där. Där kommer man liksom till en ny del då lite. Och vad tror du att den delen kan vara för något? Om du gissar högt. Är det ditt smink? Nej. Nej. Vad är blått? Är det poolen? Ja. Men gud, den är här. Wow. Att du har liksom... Nu är det ju locket på då. Nu är locket på här, det blir inget simma för mig, det ser jag. Så det här är ju då alla andras favoritrum i hela huset.
Men gud, rullar man bara bort det här då? Ja, du snurrar bara upp den. Och man har ju den på för att det blir ju asfuktigt och sånt här. Det går inte att vara här inne annars liksom. Och här är en liten dryckeskyl. Här är en liten dryckeskyl. Här har och du inte fyllt på. Nej, inte. och varför då? Jo, för häromdagen så exploderade en cola här i. Ja. Och då var jag så här, gumman orkar inte. Du ska städa. Gumman ska orka. Så här ligger du då? Japp. Ja, har det mysigt? Jajamän. Och där nere är det någon källare? Där nere jobbar jag. Där jobbar du. Så det är dit vi ska sen. Du är ju en riktig torris, eller hur? Otroligt torr skulle jag säga. Och lite eksem, ja. Definitivt. Men de kan jag hålla under schack. Det är ju när jag låter det gå för långt liksom. Så plurrar de fram. Då blossar de upp. Blossar de upp av något speciellt, typ kost och sånt? Säkerligen. Ja, alltså, det är ofta det. Ja, nej men alltså absolut. Sen har inte jag tvärkoll på, men jag märker ju om jag till exempel inte har ätit så kanske är bra och så. Det här är mitt, vad ska man säga, riktiga gästrum som jag har lagt ner någon energi på. Men gud, det här är inte ditt sovrum? Nej, det här är vårt gästrum. Det här är egentligen mina syskonbarns rum. Det är liksom så livet ser ut. Det är så livet ser ut. Speciellt om man har ett stort hus då. Här är vårt sovrum. Här är ert sovrum. Sover han där i? Nej, han sover mellan mina knän. Så det här är vårt då, så tanken är ju här då för roligt skull att vi ska slå ut den här väggen så att de här 2 rummen ska bli vårat sovrum. Men är det här den förvaringen du har för kläder och sånt eller? Hej och hoja. Hej och hoja, välkommen till mitt liv. Och där är bara klänningar typ. Det här är bara mina klänningar. Och så har jag slängt in lite där för det låg på byrån innan. Yes, här behöver du mer förvaring ju. Ja, och tanken är ju då om vi slår ut en liten vägg att vi ska bygga en ordentlig garderobs. Gillar du kläder eller? Nej, men man måste ju ha det på sig. Jo, eller så. Men du tycker inte det är kul liksom? Nej. Här är mitt... Och det här är vad jag... Fredrik, jag vet inte om han skulle hålla med mig, men det här är mitt badrum. Fredrik går typ inte här inne om... Vart är han då? Ja, en sån liten skrubb där borta. Så här har du alla dina grejer. Here's, eller ja, gumman har inte alla sina grejer här, men jag har mycket grejer här. En liten del av dina grejer. Här är det som bara klassas in för att användas dagligen typ. Det är testhörnan brukar jag kalla det. Allt som är här inne är ju typ på test, eller givetvis en del av mina favoriter såklart. Som alltid står framme, eller mycket är ju såklart sånt som jag redan vet att jag gillar. Men jag har ju både sånt, men det är ju alltså det är ett ganska stort skåp, så grejer finns ju. Det håller du saker på daglig i det här skåpet. Men alltså har du ens en så här rutin? Finns det hos dig att du är så här, men det här typ gör jag? Men jag kör, eller jag har alltid en standardrutin som går regelbundet. Och sen så testar jag olika saker i den rutinen. Till exempel saker som rengöringar, typ så, alltså allt från oils till gels och sånt. Det kan jag ju testa mycket mer av. Men då försöker jag ju då att hålla mig till att testa inte för mycket samtidigt. Liksom. Men är smink ditt stora intresse? Hudvård? Alltså jag gillar hudvård jättemycket. Men om jag var tvungen att välja så är smink, det är ju inte ens svårt liksom. Nej, för du gillar ju också färgen och liksom det kreativa. Det är ju det som absolut är grejen. Och sen vill jag säga också att specialintresset just nu och de senaste kanske 2 åren är ju parfym. Det älskar du, det längtar jag till att få se. För du har mycket parfym. Det är fint. Men du, om vi skulle här nu då ta lite favorit. För det blir ju övermäktigt att liksom tipsa om allt. Ja, nej det går inte. Nej. Vad vill du ha? Ja, men jag skulle vilja ha en rutin hur det brukar se ut. Okej, börjar jag. Morgon och kväll. Men okej då, morgon tvättar jag typ inte ansiktet. För torr. Däremot så, om jag känner att jag haft en väldigt tjock nattmask eller så, då kör jag gärna ett micellärvatten. Och Niveas micellärvatten är ju mina favoriter. Den där är så jäkla nice tycker jag. Men den är otrolig faktiskt. Även deras original sensitive är ju otrolig. Och sen så kör jag alltid antingen Essence och toner eller båda. Just på senaste så har jag ju gillat Indie Beautys nya Hydra Pommen. Den är väldigt ny och den har jag tyckt om väldigt mycket. Det kan vara ibland, du vet, lite beroende på vad tid om jag kör en toner och en essence eller bara en essence eller vet så. Men den gillar jag mycket och Indie Beauty är ju en superfavvis ju. Den gillar ju många och även jag, alltså jag går igenom, har alltid en sån i badrumsskåpet. Men alla egentligen nästan toner som står här just nu är faktiskt sånt som jag använder. Inget speciellt nytt. Nej. Och sen så kör jag då ett serum. Alltså en solklar favorit såklart är ju Royal Vita Propolis. Den vet inte hur många har gått igenom liksom. Nej, alltså, men det går också lite liksom som sagt i vågor. Bara på grund av Dr. Shirk och jag älskar ju också den nya. Har du hunnit testa ampullen? Nej, det har jag inte testat. Det där är min andra flaska. Så jag har ändå hunnit testa den ganska mycket. Står det niacin? Alltså är det niacinamid i? Ja, eller? det är en lugnande och stärkande historia. Och sen så
kör jag en kräm. Favoriten sen ett år tillbaka typ har verkligen varit Comfort ceramidkrämen. Älskar. Otrolig. Men K-Sultiken är ju något som jag använder vinterhalvåret extremt mycket. Just det. Alltså men det här är inte med SPF, eller hur? Är det? Ja, så den använder jag dagtid. Så det är ju en sån här super, men alla de som är här, alltså den här har jag ju använt, det är något av nyheterna, kan jag ha testat den sen efter nyår kanske eller något. Jag tycker den är så jävla bra. Du är också duktig med SPF. Det har jag religiös. Jag har 2 lager på mig idag och då, nu är det ändå sol ute. Men så. Du har ju alltid det. Ja visst. Och jag har ju då SPFen står här framför mig. Alltså bakom mig. För det är också för att jag ska komma ihåg att återapplicera. Och de jag använder nu nu vet inte om jag får visa dem här, men det gör jag ändå. Det här är nyheter. Ja, när den här videon går upp så antar jag att de är släppta. Men det är Niveas nya. Och jag har ju haft dem hemma i länge. Alltså riktigt länge. Men det här är alltså som en liten primer också. Ja, så den brukar jag köra om jag vet att jag ska gå ner och sminka mig om några minuter liksom. Men det är ju ett fullt solskydd liksom. Men det här måste du gilla. Ja, Dr. Shirkoff. Det är ju en superfavvis alltid. Den är så trevlig. Vet du vad jag tycker att du ska ha? En sån där UV-kamera. Ja! Det hade varit kul. Vet du vad, jag funderade faktiskt på det. Vi pratade om det förra året när jag gjorde mina SPF-tester. Exakt. Att för jag hade kunnat se det. Ja. Du vet, då hade du kunnat testa också hur länge den höll och om den liksom var kvar. Men det är väl morgonrutinen då. Och det som aldrig skippas är ju solskyddet. Om jag inte har tid eller inte orkar eller så. Solskydd är lika givet här som tandkrämen på morgonen. Med andra ord, det är klart att man kan missa någon gång. Du vet, man springer ut genom dörren och så. Ingen är ju perfekt. Men de 2 sakerna alltid, året runt, spelar ingen roll liksom. Allt annat är lite... Ja, det är vad det är. Ja. Men skillnaden då till kvällen är att jag använder en oljerengöring först. En super, alltså cleansing balm, älskar. Jag vet ju att du älskar de här. Det här är ju min absoluta favorit. Det här är faktiskt en helt nya Lina Undang. Så den här är ju en jättefavorit. Och sen gillar ju jag, det här är precis samma som står här. Fast det här är original, det här är bara Moomin. Jättefavorit. Men någon typ av olja på något sätt att ta upp. Men och sen så efter en oljerengöring, alltid en vattenbaserad. Ja. Superfavorit är ju Cloudwashen såklart från Common Clouds. Det är ju inte bara jag som älskar den. Och jag har jättemånga här som jag tycker om. Jag har verkligen använt den här mycket på senaste hela vintern faktiskt. För den är så snäll. Om man är känslig mot parfymer, har du vet typ eksem eller någonting, du vet, jag kan typ inte komma på en bättre cleanser för den är så himla snäll. Snäll och tar ändå rengör liksom. Tar du något annat serum om du tänker kvällstid? Jag brukar köra någonting som är lite aktivt på något sätt. Några av mina favoriter just nu, säg sista 6 månader, är bland annat Sublime Skin ifrån Comfort Zone. Det är ju då typ, det är egentligen typ lite av en anti-age för det är ett firmande serum. Just det. Den stramar upp väldigt mycket och den är så bra, ganska dyr. Jag älskar att du har sån mix på produkter. Alltså från liksom... Det där är ju en jättefavorit också. Den här. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Nivea. Och vi ska prata om deras senaste tillskott, Dual Action Serum. Som ni såg var en stor favorit hos Margareta. Nivea har ju en Q10-serie sedan innan och det här är det nyaste tillskottet till familjen. Och det här serumet då gör, det är att det hjälper huden bilda sitt eget Q10. Vilket gör att man får mer spänst i huden, man jobbar mot de här små fina linjerna. Man skyddar hudcellerna från att få skador och förebygger helt enkelt fina linjer. Och vad är då Q10? Det är en väldigt kraftig antioxidant som boostar hudens egna kollagen. Som gör att vi får en spänstigare hud, man jobbar på de fina linjerna. Perfekt när man vill känna sig plumpad i huden. Serumet innehåller även någonting som heter glykostopp. Och det här blockerar glykeringsprocessen i huden. Vilket gör att man bromsar uppkomsten av fina linjer och man har en spänstigare hud längre. Serumet har också en otroligt lätt konsistens som verkligen sjunker in i huden och lämnar också huden sådär plumpad och härlig efter. Och vet ni vad det bästa av allt är? Det är att om ni använder det här serumet tillsammans med Niveas Q10 dagkräm så får ni en 4 gånger starkare effekt. Och produkten finns som vanligt länkad här på länken under videon. Super favorit. Alltså jag älskar ju Nivea. Jag älskar ju också, du vet, typ så Drunk Elephant, nu råkar inte vara så mycket här nu. Men, så att jag är ju verkligen en högt och lågt. Det är det jag gillar, att det spelar liksom ingen roll om det är dyrt eller billigt. Alltså, nej, absolut inte. Utan här testar vi produkter för vad de är. På vinterhalvåret avslutar jag gärna med en tjockare då barriärkräm eller nattmask eller typ så. Och jag blandar gärna in ett par droppar olja. Just det. Och den här är min favorit just nu. Ganska ny favorit, eller väldigt ny favorit, men jag gillar den mycket. Jag gillar den här så mycket. De är ju skitnice ihop.
Det använder de mycket. Och de använder jag gärna om jag vet att jag ska ha tjockare smink på mig. Full coverage eller supermatt eller så. Då älskar jag använda face oilen och den. För att det lägger sig som en bra bas. Ja, svin nice. Ganska fet bas liksom. Kul, och sen har du lite olika masker också då, eller? Alltså här har du några små. Ja, det där är ju som typ så här dagsmasker som är ganska nya för mig. Det är från Glow Station, säljer dem. Och då, det är liksom tänkt att man ska använda en i hudvårdsrutinen varje dag liksom. Det är som en så 60 sekunders mask typ. Det är deras grejer. Ja, men jag har lite sheet masks där uppe och lite sånt. Men mycket och sånt är nere i mitt sminkrum, så att när jag vill ha det så går du dit. Så går jag dit och hämtar. Härligt. Här är Sam. Ja, så här har vi då duschrutinen. Ja. Vad använder vi till håret då? Alltså jag är ju en man får inte säga jag tänkte säga att jag är en ho. Man får säga vad man vill. Nej, men jag är en riktig sucker för de här och har varit ända sedan innan de formulerade. Det här är alltså Amikas Big Hit. Ja. Men förut hette de 3D. De här tycker jag jättemycket om för jag har ganska så här. Alltså jag har många hårstrån men de är ju så här tunna liksom. Och man får bara så sjukt fin volym och så. Jag är ju en riktig Amika-nörd. Jag jobbar mycket med dem men jag jobbar ju med dem för att jag älskar dem så himla mycket liksom. Så ni kommer hitta mycket Amika på hårhyllorna generellt. Men det här är mitt favoritschampobalsam. Hur ofta behöver du tvätta håret? Det beror lite på, du vet, hur mycket badar jag, hur mycket filmar jag, vad vill jag ha för typ av frisyrer. Men jag skulle säga att normen är typ 2 till 3 gånger i veckan. Är din hårbotten lika torr som ansiktet? Ja, det är så. Det är det. Och då, alltså till just hårbotten, nu tycker jag att de här funkar väldigt bra, men när det är som värst, då gillar jag verkligen Relief from Water Clouds. Ja. Alltså, jag använder även det serumet i hårbotten och så. Alltså man testar ju nytt också, men det är en så här favorit för just skalpen. Så gillar jag Relieven. Sen annars är ju den, jag vet inte om du tycker om den. Men, jo, jag älskar den. Men det här är ju också en standard som jag älskar. Jag tycker det är så bra när man också är lite kliig i hårbotten. Precis, och det är ju mer på vintern än på sommaren. Men jag kan ju fortfarande ha lite problem med skalpen på sommaren liksom. Och så testar du lite allt möjligt där ju. Ja, lite det testas. Masker och lite hej och hå. Det stämmer. Kropp känns ju som din stora passion här också. Ja, alltså det är ju mycket. Det är mycket peelings och body lotion och duschkrämer. Där pilar jag ju mer då kroppen än vad jag gör ansiktet kan jag säga. För jag får ju, om jag inte pilar, du vet jag har ju på riktigt så. Jag kan ju dra min hud typ. Alltså jag är så torr. Så det är mycket, det här är ju nya duscholjan från Sol. Just det. Älskar. Alltså den formulan är otrolig. De här tycker jag också doftar, jag är ju inte riktigt lika det här söt. Nej, det gör ju jag. Ja, du älskar kaka ju det. liksom. Men de här är ju mycket mer behaglig sin doft. Definitivt, och jag älskar formen på det här för den är verkligen så fet men den lämnar ingen hinna liksom. Perfekt. Så den har jag ju kört, jag kan ju säga det också att den här borde du lukta på. Det här är jag på Livas. Ja, men de här älskar jag. Ja, men jag är helt besatt av doften. Jag vet, den här Alltså det är helt sjukt släpper inte det här. Vad tycker du om dem där? Sunday. Jag tycker att de är bra. Vissa dofter, eller vissa färger, kalla vad man vill, är bättre än andra. För att jag har testat någon som är såhär, gud jag luktar verkligen svett fortfarande efter duschen. Men inte alla. Den här till exempel älskar jag. Coconut creamen är ju... Och den här luktar man ju coconut cream av i så 6 timmar efter. Verkligen... Så jag gillar dem. Min favoritskrubb är ju också Sol då. Just den det. här var inte så super fresh. Nej, men det är ju inte i duschen. Nej, men det är inte det. Kladdig. Och sen så är ju min, då tänker ni att det här är våran stora dusch. Och allt det här i mitt, vad är Fredriks? Nej, där har han. Han har också en Nivea Men. Ja, det är alles. Nivea, Energy. Det är alles. Vad är det här? Är det liksom en body milk till duschen? Ja, den säljs inte i Sverige längre så jag har den tyska varianten. Men Nivea gör den. Alltså det är en full on lotion. Men tanken är att när du är drypande blöt så smörjer du in kroppen. Och den liksom med vattnet eller vad man ska säga. Så bara luktar som standard Nivea liksom. Ja, verkligen. Och så blir det bara... lite insmord samtidigt. Ja, och så går man rakt ut. Så där kör jag alltid alla duschar när jag inte sen har tid vet, att stå så. Smörja mig och dona och så. Och sen hela här är det återfuktande eller? Jajamän, och gumman smörjer sig imorgon och kväll. Jag har lite hårvård också. Eller vet, så, någon skalpgrej och lite så. Sen har du ju den här som du förespråkar jämt. Vad är ens det här för märke? Nej men alltså det är No Hair Crew och den här har jag ju pratat om mycket. Jag är ju inte en rakar kind of girly. Alltså aldrig, eller jo det har jag varit men I give zero fucks anymore. Så jag skiter i. Jag rakar inte benen, jag gör ingenting. Helt plötsligt kan jag få för mig att göra det men den här har jag alltid där ifall jag vill. Och det är alltså typ som den klassiska viten du vet. Man bara förstår och så skrapar man bort. Och då bara åker men den här är bäst. Och då säger jag att jag har typ testat alla och den här är bäst.
Ja, så krämer finns ju i alla fall i abundance. Vad har vi med? Här är lite... Här är nog lite mixat av allt som jag använder ofta. Typ såhär, jag har min hårolja. Den här använder jag varje kväll innan jag går och lägger mig. När jag borstar håret. Ja. Har de inte en nattgrej också? Jo, men jag gillar den här med. Den är så himla lätt. Den är så här liksom. Det är bara att den är bara, ja, jag vet vad, jag kör den på hårborsten så. Så när jag borstar ut den. Och jag var, alltså, för det första, jag har fått väldigt, nu har jag uppsatt idag för att jag orkade inte. Nej. Men, alltså mitt hår har växt så himla mycket och går aldrig av längre. Och jag skulle säga att det är för att jag är alltid återfuktad, du vet. Och jag vaknar aldrig med frissigt hår och sånt längre. Och den här har jag använt liksom varje kväll så i typ så, jag vet inte. Sen den släpptes. Och du vet, det är inte mycket kvar, när jag redan ställt lite ny. Jag bara, inte en enda dag utan... Men jag tror det är A och O. Alltså för att håret inte blir uttorkat under natten. Så att du håller det liksom fresh hela tiden. Och sen finns det ju typ så här, typ de dofterna kanske jag använder mest. Julietta Zagani är min favorit. Parfym, och den här är min favorit just nu. Kajales. Just det där märket gillar du verkligen. Så den står ju typ här och sånt för att... Det ska vara smidigt typ, eller? Ja. Alltså jag fattar inte. Du är igång på YouTube, Snapchat, Instagram, TikTok. Hur? Jag har en Facebookgrupp också. Sluta. Ja. Vad handlar den om? Smink och skönhet. Har typ 50 000 medlemmar. Va? Ja, visst. Men hur hinner du? Ja, sover dåligt. Jo men ändå, alltså, Nej, även om jag hade varit uppe hela dygnet så hade jag aldrig hunnit de här plattformarna. Nej, men jag tänker också typ att det är såklart, man får ju välja lite såklart mellan kvantitet och kvalitet. Och vi är ju väldigt olika typ kreatörer och sånt. Jag menar, om man jämför till exempel ditt och mitt content. Ditt content är ju otroligt så här, du vet, estetiskt vackert. Också såklart utbildande och alla de här sakerna beroende på vad det är för content. Men det är väldigt typ så här estetiskt vackert och jag är inte sån som person. Och personligen så bryr inte jag mig om kreatörer. Nej. Gör det perfekt inte. Jag vill veta vad du tycker, jag vill ha bra ljus och jag vill ha bra ljud och sånt såklart. Men allt det här andra, du vet, fluffa runt. Det förstår jag är jätteviktigt för folk och jag förstår också att det finns människor som gillar det. Men jag vill bara se, förstår du? Mitt content går ju såklart mycket snabbare att producera än vad ditt gör. Men jag gör mycket content, som fan. Men jag tycker det är kul. Det måste vara från stunden du kliver upp nästan. Så börjar du på en plattform i alla fall och börjar liksom uppdatera om någonting. Men känner du aldrig liksom stressen av, det måste du känna. Alltså stressen av att du ska lägga upp på alla de här jävla plattformarna. Jo, alltså det är klart att jag gör. Och speciellt när det är hög... vad ska man säga, säsonger på en del saker som adventskalendrarna eller du vet typ sånt. Eller om man har varit sjuk. För att ingen gör ju mitt jobb om inte jag gör det själv. Nej. Och det är liksom, det är nästan omöjligt att komma i fatt. Om jag någonsin ramlar bakom så går det ju typ inte att jobba ikapp sig. Okej, vad har vi här i lådorna då? Här är inte så mycket spännande. Nej, här är det lite smått och gott. Ja. Ja, det är lite piller och det är lite... Ja. Här är badbomberna. Just det, du älskar badbomber ju. Wow. Det badas i det här hushållet. Här är det så mycket trevligt. Och sen... Jag har en liten plattång. Och lite pads. Och lite brun utan sol. Ja, så där om du kör brun utan sol. Om jag rör så kör jag Canrevel, ja. Kan inte du berätta lite för dem som inte vet hur din liksom resa startade med alla de här kanalerna du har? Ja, alltså jag vill säga att jättelänge så var det bara YouTube-kanal, inte ens Instagram. Ja, men det var där efter skolan där. Ja, just det. Eller när du gick i skolan. Ja, när jag gick på universitetet, ja, precis. Och det var jättelänge där det bara var det. Det är så konstigt att prata om resan för att den är så det bara blev. Och det har fortsatt att bara bli. För det fanns ingen tanke alls? Nej, att du... zero thoughts. Men YouTube då, det var bara för att det var skoj eller? Jag kunde prata mest där tror jag. Instagram at that point var ju bara, alla plattformar var ju bara foton liksom. Det var där man kunde liksom. Men kände du inte i början då om det var lite så trögt att det inte blev liksom en wow-succé? Tyckte du ändå det var kul? Ja. Det brydde dig inte om Nej, noll. Alltså jag tror inte det var alltså jag vill säga det att fram till året jag sa upp mig så var det aldrig... För du hade ju då jobb i butik, eller hur? Ja. Och det var det du gjorde då efter du hade pluggat? Ja, vi flyttade till Göteborg då. Så vi flyttade till Göteborg i 3 år. Och det var ju mitt under det, pandemin också då givetvis. Där mina kanaler faktiskt sa när alla var hemma och hade tråkigt givetvis. Jobbade du fortfarande i butik när dina kanaler började? Jag sa upp mig 2020. Vad gjorde att du insåg att så här, jag kan ändå sluta jobba med det här? Ja, jag tror... Känns det läskigt? Ja, alltså Fredrik hade sagt länge att han tyckte att jag skulle säga upp mig för att vi bodde bara i ett förstahandskontrakt, en 2 hyrde med bra hyra liksom och så. Fredrik bara, vi klarar oss på min lön om det inte går eller så, eller om du inte tjänar så mycket och sådär. Och det sa Fredrik länge och jag var sådär, nej.
Men sen så insåg jag att jag inte längre, alltså jag hade ju en kombination av att jag hatade stället jag jobbade på. En kombination mellan det och att vilja göra något annat liksom så. Och sen kom pandemin och då fick kanalerna så himla mycket mer svung, bara det gick jättefort. För att alla hade så mycket mer tid att bara sitta hemma och titta liksom. Vad ser du om några år då? Kommer du fortsätta göra det här? Nu har du investerat i ett sminkbolag. Vill du göra mer sådana saker? Kanske. Ja. Vill du göra eget varumärke? Nej. Inte i alla fall typ smink, hudvård, hår, om du tänker typ så produkter. Nej, det har jag alltid sagt. Det är därför också som jag har valt att köpa in mig i Glossgods. För det är väldigt stor skillnad att köpa in sig i ett av sina favoritvarumärken och jag har ju bara köpt en jätteliten del. Du vet, som man verkligen tror på, typ så heja på liksom. Det är skillnad mot att göra det själv. Alltså jag kan inte beskriva hur stor skillnad det är. Men jag är inte sugen på eget varumärke och du vet att jag tror egentligen inte riktigt att jag är en företagare så. Ja, jag fattar. Du mer tycker det är kul med allt det kreativa. Ja, just det. Liksom. Du är ju extremt ärlig ju, i allt du gör. Har det varit så sen typ du gick i skolan? Alltså det har alltid jag tror bara jag är sån. Ja, jag tror det. Men du bryr dig aldrig om vad någon tycker? Jo, men det är väl klart att man gör. Du vet, när man får höra för så 20:e gången den dagen, bara, vad fet det är. Det är väl klart att man... Men tycker du att du påverkas så att du till slut börjar liksom bli en annan eller börjar liksom förändra dig? Nej, alltså jag vet inte. Jag vill ju säga nej på det, men jag tror det är ju klart att en del saker ändrar man ju sig på utan att ens tänka på det. Exakt. Om någon fortsätter att säga du borde inte ha den där toppen på dig. Exakt. Om någon bara, gud vad den där är fult skuren på dig, Emily. Så kan du inte ha. Till slut så slutar du ju använda den toppen. Även om du inte tänker det aktivt så slutar du ju köpa sådana toppar med den skurningen liksom. Så det är väl klart att det ändrar. Men jag tror mina så här, typ grundvärderingar eller typ vem jag är som person, det är inte så orolig över. Nej. Men du känner aldrig, för att det är ju plus och minus med att alltid vara så ärlig och du är ju väldigt också att du ändå tar fighten ganska ofta. Du känner aldrig att bara så, vet du, jag bara skiter i att ta den. Nej, men jag tänker att någon måste typ orka ta den fighten också. För att till slut så, nu är influencer-grejen liksom, kanske om vi skiter i det utan man ser det som en helhet, att om ingen fightar för någonting så kommer ju ingenting någonsin att hända för någon, utan saker kommer ju bara typ att tystas ner, och det kan man ju prata om i mycket, mycket större skala, typ det som händer i världen idag, eller du vet typ så här, att om alla är tysta, ja men jag är ledsen, men då är vi tillbaka på så 1942, alltså så, och det går jävligt fort vill jag säga, och även om det här kanske inte är så djupt så tror jag ändå typ att jag tror att det är viktigt typ att alla inte är tysta. Sen fattar jag 100% varför folk är det. Ja, för att det är inte kul. Det är inte det och det är jobbigt. Så. Ja, för det känns som att varje dag så får du gå igenom så en radda med grejer. Som ja, men du vet de har så mycket, alltså jag får ju så mycket kärlek och så himla mycket fin kontakt. Men du vet att det bleknar ju lite, du vet. För varje så negativ så behöver man ju så 50 positiva för att man ska glömma det. Och det är mycket liksom. Men även med varumärken så kan du också vara väldigt ärlig. För det har ju också blivit en grej. Alltså att du kanske har sagt någonting någon gång och att du får skit och att du, ja men du vet. Ja visst. Har du någon gång känt där att så, men då ska jag nog bara börja vara Nej, absolut inte. Där blir jag snarare typ mer så här. Om ett företag inte kan ta kritik, då är jag typ så här, då vill jag göra 3 videor till. Och jag vill verkligen säga att jag gör inte 3 videor till för att jag vill ge mer kritik. Nej. Om det inte finns kritik att ge så hittar jag inte på något liksom. Men jag tycker ju, du vet, att det där är någonting som alla bolag, och då menar jag varenda bolag borde lära sig. Nu gör jag saker som jag alltid gör när jag sitter och pratar. Är det så? Jag börjar pilla med saker, sorry. Du kan inte riktigt sitta still. Nej, det här är ju liksom så, nu börjar jag direkt att ta mig så örhängen. Har du funderat på det där, vad det där kan vara? Har du det? Ja, men jag vet vad det är. Du vet? Ja. Har du gjort någon utredning? Ja, visst. Ja, du har det? Ja, visst. Men ingen medicin eller så? Vad skulle hända om man medicinerade dig? Tänk om du... Ja, men det har gjort. Blir det bara en kanal? Nej, det tror jag inte. Nej, men det där är, mitt liv funkar ganska bra när jag kan styra det själv. Så att jag känner inget. Men för du är ju extremt kreativ och det är mycket grejer hela tiden. Känner du någon gång att du skulle behöva samla dig och lite så... Jätteofta. Sortera? Är det någonting som blir problematiskt för dig? Att du känner såhär, men fan det där blir alltid... Varje där dag. breven öppnade jag aldrig. Nej, men alltså jag måste ju ha ett tydligt system. Hade jag fått styra mitt liv helt själv, då hade
Det spelar ingen roll hur mycket pengar som är på banken. Inga räkningar hade blivit betalda. Ja, men du vet, alla sådana saker som man ska göra. Du vet, samtal ska ringas och läkare ska gå, tandläkare ska besökas. Ska man ha, typ sånt, ja men typ så, nej. Så att jag har ju ett väldigt så tight chip på vad så. Så att jag missar väldigt sällan saker eller du vet så. Men däremot så är man ju expert på att skjuta upp. Det är det som påverkar mitt liv allra mest. För att alla som har någon typ av diagnosbild som jag har. Jag tror att de flesta kan relatera i att typ så skjuta upp saker eller att saker är som ett väldigt stort kliv. Det är mitt största problem att en del saker tar så fruktansvärt mycket energi. För annan är det så här, ringa tandläkaren. För mig är det så här, gud jag tänker 7 gånger om dagen att jag ska ringa tandläkaren i 8 månader. Och sen så tar det 35 sekunder. Blir man inte också lika sur varje gång? Att nej, man men det var så jävla lätt och jag har gått och dragit på det och funderat hur det ska bli. Och jag har ju en väldigt, väldigt stor ångestproblematik. Och det är ju fruktansvärt att skjuta upp saker. Men Har du ångest? Alltså, du har det? Mycket. För utifrån så skulle jag känna att du lider av inte så stor ångest. Jag har väldigt mycket ångestproblematik. Är det så? Ja. Det känns så lätt för dig att bara så, du slänger ut det här. nej. Det är inga problem för dig. Nej. Så är det inte. Nej. Men jag har ju väldigt mycket ångestproblematik. Framförallt över saker som inte jag kan styra. Okay. För kontrollbehovet är ju ett real issue. Just så. Vad är det mest orolig över liksom? Eller ångest kring? Ja, jag vet inte. Jättemycket. Allting. Men är det prestationer som är ångesten? Eller är det mer livet runt omkring? Nej men allting tror jag. Jag tror typ att det håller ihop lite typ så här, du vet att jag känner ett behov av att jag måste göra allt själv. Du vet, dubbelkolla och trippelkolla och femtekolla liksom så. Jag har en påminnelselista och alarm satt och kalendern är perfekt och det är så här. Och varje gång jag checkar någonting så dubbelkollar jag, du vet så. Alla. Och så har jag ju Matilda då och så dubbelkollar jag med henne för 5:e gången. Och hon är så här. Ja, du har gjort det, eller det är typ så. Så att jag skulle säga att det största ångesten jag har dagligen är ju att kontrollbehovet inte går att kontrollera hela tiden. Och att det är jobbigt tycker jag. Du, nu är vi här. Jaha, du. Här är ditt Where the Magic Happens. Det här är mitt place. Prylar finnes. Så här sitter du då och håller på med allt smink. Men jag ser datorer där, är det dina eller? Det är mina. Så där sitter du med redigering och sådana grejer eller? Ja. För du redigerar fortfarande mycket själv va? Mycket själv, men Natasha, du vet Low by Nats redigerar mina långformat. Det som alltid publiceras, just nu publicerar jag ju 2 Youtube-videor i veckan. Och de 2 Youtube-videorna redigerar Natasha. Men allt extra som jag vill lägga ut, extra Youtube-videor, kalendrar, allt sånt, det gör jag själv. Hur fan ser det ut här när det är julkalendrar överallt? Ja. Ryms du ens? Nej. Nu sist så tog jag över hela vardagsrummet på nedervåningen. Ja, det här är så kul. Det här såg jag att du la ut. Du har satt olika mål. Så här är det 150 000 på Youtube. Då ska du öppna den. Ja. Trevligt. Och sen här då. Boka mitt största samarbete någonsin. Den är snart dags att poppa. Jag ska berätta, och när jag poppar dem så är tanken att jag ska berätta också då om dem varje grej liksom. Fan vad roligt. Vad är det? Åka utomlands i jobbet? Jag vill göra en riktig contentresa så. Åka till typ så Korea och du vet göra alla de sjuka grejerna. Du vet, något sånt. Det måste du göra. Snapstar, det måste du väl snart vara. Ja, vi får se. Event med mina följare. 200 000 på Instagram. Jajamän. Ja. Har du gjort det här själv? Nej, eller? jag fick det av dem. Va? Jag fick den där och Juliet, det där är då doften jag hade på min bröllopsdag. Men då fick det jag här är en grej va? Alltså med bedazzla saker, det tror jag. Ja. Men de fick jag efter vi hade gift oss. Så fint! Vad har vi här då? Makeup-artist. Makeup-artist-certifikatet. Har du utbildat dig till? Jajamän, 2018. 2018. Nej men gud vad fint. Där fick jag har faktiskt lite fler men de sitter inte så bra som det verkar för jag har försökt sätta upp dem själv. Fan vad gulligt. Men Fri ska hjälpa mig att göra det fint. Det är olika citat från mina följare. Okej, så hur gör man här då? Vill du veta systemet? Ja, för det finns ju ett system. Den här systemet i regel är oöppnat system. Det här är med andra ord allt det här. Och då, det finns några undantag. Till exempel har jag en här med saker som jag ofta gör content med men som inte får plats där uppe och så. Men annars har jag ett system, det här är kroppsvård. Jajamän. Och jag vill säga det att jag brukar ha ganska mycket mer. Men för det är så lite här i. Så jag har kroppsvård.
Och sen så har jag hårvård. Yes, och då är ju det här liksom, det här har du inte ens börjat. Det här, nej, och en del är ju såklart refills liksom och så. Här till exempel. Precis, och Laplex testat såklart innan. Men typ så här är ju typ By Lykos nyheter. Du vet, de har ju släppt hårvård. Det vet ju du, lilla hair lady. Visst. Och sen är det lite de här nya, det här är ju ett influencer-märke. Är det? Icel Beauty. Vem är det? Alltså de heter ju Isa och nu måste jag tänka vad hela, är det Isa och Ella kanske? Och de har ju ett stort TikTok-konto och de har släppt ett hårvårdsmärke med krämfabriken. Jaha. Och det här är de nya nyheterna från den. Så här finns det ju då hårvård och det är ju allt möjligt från skalpborstar till nyheter och hårklämmor och gud vet vad, vet ni. Sen vad är det här då? Ja, lite sånt här ni vet, plotter. Ja. Lite... Som man behöver liksom. Ja. Sen har jag lite nagel, alltså vanligtvis gör jag inte naglarna själv. Men min nagelteknolog, de ska jag inte visa för mycket, de här små pappisarna. Men min nagelteknolog är föräldraledig. Så nu håller jag på att testa lite andra. Det är därför det är lite mycket nagel. Har du hittat något som du gillar mer? Alltså, Gel IQ är ju så bra. Ja, Depends. Ja, Depends gel-grejer. Lite sheetmask, så pimpo patches och sånt. Såna grejer. Jaha, en låda kvar där. Och där är det resestorlekar. Yes, då har vi en hel låda till det. Så här är det att plocka när du ska iväg på dina resor. När jag ska iväg på saker, ja. Precis, eller semestrar och hit och dit. Ja. Men vadå, du menar hela det här är också oöppnade grejer? Och då vill jag säga det att den här över nu då, det här är alltså sånt som jag ska göra content med närmaste tiden, så fort ni har åkt. Så det här är liksom nyheter. Du har ju Kaja-nyheter, nya Maybelline foundationen. Road ska jag testa första gången nu. Så den här är jag väldigt taggad på. Den ska jag tror du kommer gilla den där. Jag tror också det, men vi får se. Sen har vi lite Dark Cosmetics är ju också influencer. Just det, det är ju någonting. Dasha. Och de har släppt ett nytt läppglans. Pixie har släppt ett nytt, lite nya färger från Hiccup. Men du slänger ihop videos så snabbt, jag är helt imponerad. Det är liksom, man har inte ens hunnit se att det har kommit en nyhet så har du liksom fått den på posten, alltså upp. Ja, nej men ibland är det faktiskt lite... Är du stressad över att du ska vara först? En del saker. En del saker inte. Men det är också typ så här, jag har också insett att det inte alltid är att vara först som är det viktiga. Nej. För till exempel om vi tar en foundation till exempel. Om någon gör en video och så är det foundation test men du får inget wear test. Det är bättre att vara en dag sen och ha med wear testet. Ja. Alltså förstår du? Än bara typ så. Direkt ser men sen så beror det lite på det, vet, så här, ibland är det också så här, men bara få upp skiten för att jag kommer inte hinna göra nästa utan då får jag göra ett riktigt content typ med wear test och sånt. När jag, du vet, till exempel om jag precis ska åka iväg någonstans eller göra typ och så. Då är det ju bättre att få upp det lite. Så det är klart att man är stressad. Det tror jag alla försöker vara. Men jag försöker ju verkligen, alltså jag jobbar på det aktivt, att typ chilla lite. Världen går inte under för att någon annan hinner, du vet så. Recensera Kaja innan jag, alltså det är liksom inte så. Upplever du att folk är rädda för dig? Nej, det kanske är fel. Jag tror kanske att många människor känner sig lite så här, för det är ju väldigt rak med alla. Och jag tror att en del människor kanske kan känna lite så här bara, hon var rak. Okej. Så så rädsla kanske är fel ord, men är du rädd för mig, Emelie? Nej, det skulle jag inte säga. Men jag tror många har respekt för dig. Återgår då till dina härliga lådor. Det här är nog en liten plocklåda. Här ligger typ saker som typ så gammal brynkit om jag vill färga lite bryn. Sen har vi franslådan och lite annat så här plock liksom. Vad är liksom dina favoritfransar? Naked lashes i alla styler från Ardell. Utan tvekan. Det är de jag använder överdrivet mest. Ja. Hur ofta använder du fransar? Alltså jag har ju varit en franslady every time. Men det är orkar inte lite längre. Nej men du vet, och sen är det många som är typ så här, kan du göra looks utan fransar? Och då blir man liksom lite mer van vid, alltså man blir ju van vid att ha fransförlängning eller vad det nu än är, nagelförlängning, vad det nu än är. Och så är det så många som bad och då slutade jag göra lite med fransar ett tag. Och då blev jag liksom lite van vid det, men det går lite upp och ner. Också lite hur mycket smink jag på mig. Sen då, de här lådorna är då inte rensade. Nej, så det här är grejer. Men här är det också lite så. Men det här är bara, just i det här fallet då, jag jobbar ju med Nivea. Så Nivea-kartongerna är kvar. Alltså, för jag använder ju den här hela tiden. Men ibland så ska man göra någonting där jag behöver kartongen. Så istället för att de då ska skicka ytterligare en ny produkt när det är dags så sparar jag. Men det är bara för sånt som jag jobbar med. Det är så mycket grejer här du. Och vanligtvis så brukar jag ha, du vet så, serum, men det här är liksom, jag rev ut allting när jag rensade vid jul. Och sen så hann jag inte organisera lådan så jag slängde bara i det. Och så har jag en till sån då. Yes. Och du ser att här har det egentligen stått organiserat. Ja, exakt. Men nu har det liksom växt lite på. Åh, det är så mycket kul här. Ja. Ser att du... Och sen har du 2 stycken med smink då. Oöppnade. Åh, herregud.
Det här är liksom mina skämslådor. Får du mycket kritik över ta mycket saker? Ja. Ja. Ja, men vad vill du att jag ska säga? Det är väl klart att jag får, och jag fattar ju det. Men det här är ju mitt jobb liksom. Ja. Jag kan inte för att vara sån, men jag kan inte göra mitt jobb Men en utan... vanlig person hade ju aldrig kunnat ha... Alltså då Nej, men hade det ju varit orimligt. Då hade det ju så varit vad helt... fan Det håller finns du ju på helt med? vanliga människor som har så här mycket prylar. Det gör ju det. Och det det är är för mig sjukt. helt absurt. Men det här är mitt jobbrum. Alltså jag sminkar mig, du ser, jag övervägde ändå att jag skulle sminka mig idag för det här är ju jobb. Ja. Men jag var ändå så här, fast jag har ju aldrig smink på mig. Nej. Om inte jag jobbar. Om inte jag har filmat något så kan du inte, you cannot force me alltså. Så det här är nytt. Och det här betyder då att här är grejer som du spar. This is my makeup collection. Allt det här är testat och använt i någon utsträckning. En del saker mycket mer än andra givetvis. Men det här är liksom... Det är helt galet. Och där är här är det ju väldigt organiserat då och det brukar det vara. Och ibland blir det lite mer stökigt, framförallt för att jag rensar en gång om året. Gör det på YouTube liksom. Rensar ut allting som inte är och ger samma mini-recensioner. Och framåt slutet utav året, då har ju liksom det växt. Det är ju liksom fullproppat. Men nu återigen, jag rensar det här precis i början av året. Men så när du då öppnar någonting där, då kommer det sen hit? Då eller? går det hit först. Och utvärderas / filmas med vad det nu än är. Och sen åker det upp hit. Just det. Och sen åker det in i de här lådorna. Så här är bara det du vill spara. Ja. Ja. Okej, jag vet vad jag tänker? Att vi kör lite... Alltså du kör någon favorit från varje kategori. Som är en sån här... Jag vill börja med att säga att jag har väldigt mycket favoriter i tornet där. Men det gör ingenting. Jag har ju massa utav favoriter i Embryolisse Late Cream Concentrate. Det här är sensitive-varianten. Men jag gillar båda. Ja. Superfavorit primermässigt. Foundationmässigt så är det ju väldigt mixat. Alltså jag älskar ju, och då menar jag älskar ju Isadoras Wake Up The Glow. Det här är deras nya förpackning på den då. Ja, den har fått en ny kostym. Precis, den såg ut så här innan. Ja, då förstår jag. Om man känner igen den. Och den är ju jag orimligt besatt av. Jag har verkligen på senaste faktiskt gillat House Labs. Det här är nog den ljusa färgen, den mörkare som jag egentligen använder är nog där framme. Men du använder både liksom full coverage, lätt, du gillar allt lika mycket eller? Nej, alltså jag är ju en skin tint. För vanligtvis också vill man ju säga så har jag ju väldigt fin hud. Alltså min hud är inte katastrof, men vet jag har lite så här för att du vet man har varit torr när jag hade influensa och nu när jag inte har några naglar, de är så jävla vassa. Gumman river. Jag har aldrig varit med för att jag har haft naglar så himla länge. Jag har haft någon problemhy förut. Ja, när jag var tonåring så. Men jag har ju framförallt haft eksem så här. Alltså vi snackar inte bara, nu är jag har eksem igång nu så jag är väldigt torr om läpparna. Men de är ju inte galna än. Nej. Men jag kan ju alltså få eksem så här. Så det är klart att det beror lite på du vet vad man vill och så. Men jag gillar både fulltäckande, du vet så verkligen makeup. Men också typ skin tints och så ju. Som sagt setting sprays och sånt, alltså favoriten är ju Urban Decay All Nighter. Eller LO Cosmetics Onset Setting Spray. Just det. Den är där framme. För den använde jag när jag sminkade mig sist. Det är 2 superfavoriter. Om man ska ta lite mer mistigt så har jag verkligen, det här är ju bougie. Har du testat? Den har jag inte testat. Kan du missa mig en gång? Ja, om jag kan. Och det här är ju då det här är ju mer en återfuktande essensmist liksom. Oj vad den var lätt och härlig då. Den är super härlig. Men den är ju inte en setting spray liksom. Nej, det är ju en dewy skin mist. Ja, det där var lyx det kände jag. Lyxigt ja. Här har jag puder, paletter här är det och så väl concealer. städat så att Visst, det ser du? är helt sjukt. Det är ju också en kategori som är lite mindre. Det blir lite mer galet när det är så många produkter. Vad har vi favoriter här då? Ja, min absoluta favoritpuder är ju Kimchi Chic. Aldrig testat. Borde göra. Det är verkligen ett helt otroligt puder. Men det är det som jag tycker är kul med dig eftersom att du testar alla priskategorier. Så vet du ju verkligen vad var det som var det bästa. Och att det inte spelar någon roll. Antingen är den jättedyr eller en billig. Alltså, ja, I give zero fucks. Exakt, Ja. det är bara vad som är bäst. Men den här är typ i något lite midrange, typ så. Jävligt bra, alltså fruktansvärt bra. Sen är ju Isadora en favorit, Wet n Wild, den är ju riktigt bra, den är ju billig. Inte heller testat. Och sen är jag ju en stor Huda Beauty fan. Den färgen som jag använder hela tiden står där framme. Aha. Concealer är jag lite så, om jag ska vara helt ärlig, använder väldigt mycket samma. För concealer tycker jag är svårt. Alltså jag gillar många av de här, men jag älskar inte många av de här. Absoluta favoriten står där borta, det är uppe på toppen så står NYX med pumpen och MAC står bredvid, det är mina 2 nuvarande favoriter. Och NYXen har varit min
favorit i många år alltså. Den är riktigt bra. För att den är så lätt eller? Ja, den har liksom täckning i sig, går lätt att bygga upp och den kakar aldrig. Alltså inte ens om du tar riktigt mycket. Så den gillar jag mycket. Kul. Här börjar ju, nu blir det ju bara stadigt mer kaotiskt. De här har jag tyckt var så spännande. De här måste vara skitsvåra att använda. Så jävla spännande var de inte. Nej men för jag men kolla här. Men det är ju ja, okej, nej. Jag hade nog lite mer förväntningar. Jag ser fram emot den då i sommar. Det luktar hårspray också. Ja, vet, det här är så i sommar så. Men skitsvårt att använda det för de gjorde det till som blush. De har hela ansiktet. Alltså så, jag menar om du då blandar ut det, du vet det är inte. Nej. It's not giving much alltså. Jag gillade Rabanne, jag testade allting. Jag gillade Rabanne generellt, men de. Ja, sådär. Här har vi då blushes, bronzers. Det här är min bästa kategori. Jag vill bara säga att jag rensade ut, det här är 1/3 av det jag hade innan jul. Vad är bäst? Alltså mitt absoluta favoritblush ligger ju då, det är ju min egen färg som jag släppte med LO Cosmetics i sommar av de här. De har ju flera färger. Det är ju Duo Dimension och den använder jag ju i stort sett varje dag. Den. Och det är ju då, man tror att det är en bronzer och en blush. Det är, man kan använda den tekniskt sett som en bronzer men det är 2 blush. Och den här blir ju typ väldigt så här peachig liksom, speciellt när de blandar ihop dem. Det är min absoluta favorit puderblush. Inte så konstigt heller när gumman har fått välja hela skeppet själv så att säga. Vad är av de här då? Det här är kräm. Här är kräm. Jag gillar verkligen de nya från LO faktiskt. Jag har inte använt dem skitmycket. Nej. Men de nya krämsticken är riktigt härliga. Men det är verkligen en ny för mig. Men annars så gillar jag ju verkligen, jag har fler färger av de här, många fler faktiskt. Det här är inte en favoritfärg men jag har flera av de här, det är Huda Beautys. Ganska fluffiga historier. Älskar ju Isadoras. Alltså på en nivå, de är ju helt fantastiska. Men alltså jag gillar nästan allting här. Alltså Rare Beautys har ju varit en jättefavorit. Den ihop är ju otrolig. Gillar verkligen Sweets, Isadoras. Alltså nej, riktigt många bra. Här har vi favoriter. Men blush känns också så. Jag har så mycket favoriter i blush. Ja, det är faktiskt helt otroligt. Det skulle vara otroligt svårt att ranka 1, 2, 3. Alltså, mot foundation typ. Eller bronzer, ärligt talat. Där kan jag vara så här, jag vet vilka jag dras med till. Exakt. Men blush det är så mycket. Men bronzer då? Här Milk har du. Makeup har alltid varit en favorit. Ja. Dock måste jag säga att jag har, min nuvarande favorit är också där borta på hyllan. Och det är ju Makeup by Marios i pott. Otrolig. Just det, den ja. Den otrolig. Älskar ju då återigen om man får plugga sitt eget lilla brand eller den delen som jag äger då. Glossgods de här, om du inte har testat du kan. Du ska då få med det sen då. Jag har testat väldigt lite från dem. Det ska vi fixa. Jag var så sugen på att testa den ögonskuggsprimern. För den har ju du jämt. Jag ska bara gå in här i min lilla håla. Vilken färg ska de vara? För jag... Lägg i fickan. Wow, tack. Men alltså den det här är ju något som jag ofta tänker på när jag har lagt någon ögonskugga. Jag är så, varför har jag ingen primer? Jag vill bara, har du ingen alls? Nej. Jag vill bara säga att det där är också, gud jag blir så kränkt nu. Det där var verkligen så, what? Har du ingen? Men jag vill bara säga att det där är, och det, alltså den där har funnits ganska många år nu. Det där är världens bästa ögonskuggsprimer. Alltså jag tar gift på det. Alltså det där är också den största anledningen till varför jag ville köpa in mig på Glossgods. Jag bara, om någon kan ta fram något så här bra och de ögonskuggorna som Glossgods tar fram, jag bara... Då är det liksom... Så, otrolig faktiskt. Fan vad roligt. Men de här är skitbra. Fickan här. De är faktiskt riktigt bra. Men det finns många bronzers återigen. Jag gillar verkligen LOs puder också faktiskt. Jag är ingen superpuder bronzer-tjeja för att jag är så torr. Men den här är löjligt bra. Den är väl också lite buttery på något sätt? Ja, eller? den är också väldigt mjuk liksom i typ så... smälter in. Den bara smälter, ja. Jag gillar den jättemycket. Sen har vi då highlighters. Minisar, de här är lite kaos här bakom för här är det, där plockar jag också om jag verkligen bara kan ha med mig pytte, då går jag där och gräver lite. Alltså. Ja, gulligt ja. Lite pennor, lite, och som sagt den enda ögonskuggsbasen, det har jag ju bunkrat här hemma då. Ja, du har bunkrat här ju. Lite brynisar, de här är ju ljuvliga ju. Ja, de är ju väldigt trevliga. LO Cosmetics Sparkles. Jag gillar också de här Charlottille Pop Shot. Oj, oh no. Nej, det är en sån. Men du ser ju bara, kolla här. Nej, den är otrolig. Ja, faktiskt otrolig. De gillar mycket, jag har faktiskt flera färger. Inte en sån highlighter hole längre alltså. Nej. Helt plötsligt så känner jag så här bara, den här looken behöver en så highlighter. Men man är ju inte så highlighter hole. Nej, men är det för att man inte är lika full sminkad liksom? Kanske, plus att alla baser numera är så jävla lystiga. Jag behöver ingen mer. Men om jag skulle välja en nu, som är min nuvarande favorit, då är det den som vann års. Det här vann ju årsfavoriter för mig.
Är det 2024. House Labs? Det är House Labs, ja. Det är lilla Lady Gagis. Och du ser ju. Vad fint. Och den här går ju också att göra, du vet så här. Du vet bara light, lite. light. Den här gillar jag mycket. Har du något mer här? Vad tror du då? Är det läppar? Ja. Men du är inte heller så mycket av en läppperson, eller? Nej. Alltså det är jag inte jag är lite, alltså jag har ganska mycket läppstift också i tonen där. Ja. Så att men jag har vissa är ju sådana som har något jämnt på läpparna. Ja, jag är inte sån. Nej. Och jag är ju oändligt glad över att du vet så färgade läppbalsam är en grej, för det gillar jag. Ja. Och då kan jag också, när jag vill ha lite mer smink, då kan jag liksom köra dem med bara en läpppenna. Det känns inte så jobbigt liksom. Nej. Så att här finns det grejer då, men alltså den här var innan jul, du vet så. Jag kunde inte stänga den här lådan. Det bara, Ja, det och är jag så bara var lätt såhär, jag att bara, det gud, blir jag mycket använder inte. Så jag har varit riktigt Har det varit hård. nitiskt? Och här finns det allt som är i den här lådan just nu. Är favoriter? Är sånt som jag gillar mycket. Det finns ingenting i den här lådan tror jag som jag inte skulle rekommendera. Nej. Vad har du tyckt om de här nya? De är fina. De är riktigt Men jag har fler färger. inte riktigt. Kör du de här då alltså som ett gloss eller drar du bort den? Nej, jag har kört dem som ett gloss och sen så bara fejdar de sjukt fint. För att det är ju så fint att den blir en tint under. De ljusare färgerna, då har jag kört den och sen har jag liksom kört läpppenna över den. Och då blir det liksom, då mattar den ner lite grann, förstår du, så att det inte blir riktigt lika glossigt. Och det blir så fint. Jag har som sagt jättemånga av de färgerna, men de är uppe för att jag har haft dem med mig när jag har varit ute och ryst. Ja. De där gillar du jättemycket eller? Där har du en hel... Och det värsta är, vill du veta vad det värsta är? Jag har alla också, du vet, jag har alla sorter, du vet alla. Det värsta är att jag har köpt typ alla själv. Jag har inte ens fått dem. Nej, här är det mycket pengar. Ja. Åh gud. Tänkte om vi skulle värdera det här. Nej, värdera inte det här rummet. Säg inget till försäkringsbolaget. Alltså om det händer någonting med det här rummet. Det är Nej ditt men då får största jag ju värde. byta, nej men då ska jag byta nisch. Om det här brinner ner då ska jag börja laga mat istället. Ja det tror jag. Va? Nej, Blir jag det bara skojar. mat? Blir det inte florist? Ja eller böcker då, jag vet inte. Välj bara något jag tycker Fan, om. du har så mycket intressen ju. För du gillar att läsa böcker, det håller du också på med. Mycket. Och det är växterna. Det håller du på med. Ja, det håller jag på med. Men gör du inte till och med, eller har jag tänkt fel, att du gör någonting på TikTok eller någonting? Håller du på med de där Nej, jag brukar inte publicera så heter mycket, det men gumman delar ju mycket och så. Alltså jag älskar ju böcker. Så, verkligen. 100%, det är ju min största hobby. Har alltid varit. Alltså jag har varit en bokman hela mitt liv. Men nej, jag vet inte, om det här rummet brinner upp då får vi fan hitta på något annat. Men vi kör en röstning på Instagram då vad vi byter till, om det brinner ner. Ja, om det blir växterna eller vad det blir. För spännande. Men allt i den här lilla lådan, I really like. Och sen kommer den mest kaotiska lådan i hela det här rummet tror jag. Och det är nog den lådan som du, det är hårprodukter. Och inga kan ju stå upp då. Alltså jag kan inte ha, och det ligger lite så här intryck lite där och lite du vet så. Jo men jag tycker det är kul framförallt för att jag tycker att hår är det som gör mest skillnad. Om någon kommer du vet så här rena kläder, det behöver inte vara fancy kläder. Rena kläder och fixat hår, då ser man bra piffig ut. Det är jävla, eller om man är asäcklig i håret och har du vet så full makeup. Ja men det är ändå äckligt. Men det förstår du så. Så om jag hade valt så väljer jag hår, så därför tycker jag hår är viktigt. Men jag är ganska dålig på hår. Inte typ så här, du vet det här, du vet typ så här hur saker funkar och sånt, vet. Man är ju en nörd, eller jag är en nörd. Men jag är ju liksom inte så frisör. Nej. Så att jag gör det bästa jag kan. Men man har ju lärt sig mycket genom åren såklart när man håller på att ställa mycket. Men här är kaoslådan och allt det här är öppet då. Har du någon så styling-favvosar här eller? Alltså, det är Amika. Ja det är väldigt mycket Amika. Och ett då för att jag jobbar väldigt mycket med Amika. Men också för att det är genuint. Alltså jag jobbar med dem för att jag har älskat dem så länge. Såklart. Men det här är en jättefavorit, det är en av deras nyheter. Det är volumizing sprayen. Den är så bra. Vad menar du? För det finns en annan... Andan eller texturizing? Andan är texturizing. Och det här är volym. Hur känns den här då? Svinhärligt sörru. Jag kommer testa nu. Jo, testa du. Den känns nästan lite lättare kanske, eller? Ja. Ja, den blir inte lika texturig liksom. Det som är nice med den här tycker jag, som har lite svårt att hålla lockar och sånt i mitt hår. För mitt hår är ju också väldigt välmående. Ja, och det är ju lyxigt, men det är lite svårt att få det att hålla bra. Det är att den här har värmeskydd och sånt i sig ju. Så jag kan liksom dra i lite under tiden jag lockar. Men gud, så det är en jättefavorit. Och jag gillar också verkligen, jag använder inte mousse lika mycket, men plus size mousset är ju svinbra. Torrschampona såklart, alla gillar dem. Vilket är ditt favorittorrschampo? Jag gillar den som heter Ultra mest. Men av alla torrschampon? Av alla i hela världen. Den är högt upp. Amika, jag tycker det är lite svårt för det är lite för olika tillfällen vet, som det är. Men Amika är jättehögt upp och då är det Perk Up Ultra som är min favorit. Plus den är också bra. Sen gillar jag K18, den ligger där. Airwashen. Ja.
gillar jag ju mycket. Men den är ju fett dyr. Och det jag köper att det inte... Men tror du inte att den är... Jag tycker den är jävligt dryg. Den är jävligt dryg. Men jag har inte tagit slut på den så jag kan inte avgöra hur dryg den är förrän den är slut. Du märker ju, jag har använt den här flera månader och det är mycket kvar. Så att, men jag bara menar att det är ändå ett långt steg för folk att köpa ett så dyrt torrschampo oavsett hur dryg den är. Men den är sjukt bra, den använder jag väldigt mycket. Sen annars har ju alltid i alla år Living Proof, den här är till och med slut typ, som bara ligger här, varit en superfavorit. Alla de 3 är jag nöjd med, alltså vilket som. Men testar du ofta alltså så Batiste, alltså de... Nej, jag kan inte, min skalp ballar ur alltså. En dag, och då har jag klivit, alltså jag har blod i hela hårbotten för jag kan inte sluta riva. Så det går inte. Jag är också väldigt kinkig med att testa nya torrschampon av den anledningen. Men du är ju en perfekt testperson. Ja men verkligen. Där vet man vad som är bra. Liksom. Och då kan jag säga det, jag har aldrig fått en reaktion av Amika, aldrig av K18, aldrig av Living Proof, någonsin. Nej, de är otroliga. Kul! Vad har du här då? Är det här där du sitter och liksom... Där sitter jag, och tar liksom... Här har du något litet... Ja, den använder jag idag eftersom jag kör en liten slik då. Ja, från B&BD. Jajamän, jag tycker den är bra. Ja. Jag har Amika-oljan använder jag ju mycket. Det där är ju mitt favoritvärmeskydd. Ja, just det, du älskar den här. Den är min alltså om jag bara får välja en enda hårprodukt i hela världen, då är det den. Sorry Amika, but it is what it is. Alltså verkligen. Den tar du innan du lockar och håller på. Ja, och sen gillar jag verkligen den nya oljan för den är väldigt lätt från Amika. Just det. I like that a lot. Okej, och här då? Här sitter du och filmar och sminkar dig. Ja. Och vad har du då i det här hjulet? För här antar jag att du har massa favoriter då eller? Det här är sånt då som jag gillar mycket eller fortfarande håller på att utvärdera. Till exempel den här har jag lagt på toppen för att jag testade inte en färgglad från Rabanne än. Så den har jag lagt här så att jag ska göra det snarast liksom. Men annars är det sånt som jag använder mycket. Hela Lindex jävla smink. Kan du det sjukaste jag varit med om? Jag testade den här, då sa de också att du hade varit där och att du hade gillat dem. Men alltså det är så sjukt. Men vänta, det är den. Det är foundation. Det här är typ som strobe cream, förstår du? Men alltså det här är det sjukaste. Av alla, du vet såhär, H&M Beauty, bla bla bla. Inte fan trodde jag att det skulle vara Lindex. Han bara, boom! Nej men alltså den var ju så att man bara, vad är det här? Nej men vad är det här? Det här är min nya, det är en utav mina nya, för det släpps så sjukt mycket bra. Men bra den var. Ja. En annan ny favorit ju, Glazed från NYX. Den gillar jag också jättemycket. Sjukt men bra. Det känns som de börjar komma med så mycket. Det känns inte svårt som längre. Det känns som att teknologin har nu blivit billig nog för att alla ska kunna göra det. Eller så. Nu kan de här också göra det. Liksom. Men det här då, har du testat lilla nya Evolutionen? Har du inte det? Nej, jag har den hemma, jag måste öppna den. Alltså, är den också lite lik dem eller? Men den är mer semi-lystrig. Alltså den här kommer funka även om du är dunderoljig liksom, tror jag. För det gör ju kanske inte de här. Nej, det här blir ju väldigt oilslickigt fort om man inte gillar den looken liksom. De här har alltså blush också? Ja, blush, contour, fast några är typ lite varmare liksom i tonen och så. Och vad har du mer för skojigt här i? Jag kör de här ofta ju. Det här är min go-to om jag ska göra typ om jag livear, ska bara fixa till mig lite, du vet lite så. De här är helt otroliga. Vill man ha en snabb makeup, bara fräsch till jobbet eller skolan, då är, förlåt men det är helt otroligt faktiskt. De här är så bra. Pudrar på det här. Du bara slappar på, svinbra. Här var ju den jag pratade om innan ju. Secret Priming Potion ifrån Glosscons också. Det är från Skinderella är liksom hudvårdsdelen, men det här är alltså en sån här multiprodukt, du vet så här. Du kan ha den som primer, som dagkräm, som nattmask, ta bort smink tekniskt sett. Alltså det är typ så här skiteffektiv, otrolig under makeup. Vad kan jag ha med för skoj? Ja, där har du någon nyhet. Lilla Milk i luringen. Först i Sverige var jag testade den då. Såg väl det. Varför vi pratade om det då. Du var så snabb. Det roliga var att vi fick den ju när vi var i Stockholm och Natasha var ju med mig och vi bara okej, vi måste filma den här direkt när vi kommer hem för de kommer inte börja skicka ut PR-buden förrän nästa vecka. Vi bara okej. Och sen var vi helt slut efter så här 5 dagar och bara möten. Jag bara, det här är den är bra. Jag fattar inte. Favoritfoundationen? Ja. Har du testat den? Gillar, men det är inte min favorit. Det är min absoluta favorit. Det är det? Jag tycker den är bra. Men jag är lite mer för den. Är det sant? Jag kan inte sätta fingret på vad skillnaden är. Vad tycker du skillnaden är? Det är mer täckning på Sweet tycker jag. Och jag tycker att den sitter längre. Ja, jag fattar det. Men jag älskar också Dewdropsen, obviously de är här. Vad kan jag med här för spännande? Jag har lite mister. Iduns. Fix Plus alltid. Har haft en öppen sedan dagen jag utbildade mig som makeupartist. Aldrig gått utan. Nej. Favoritsettingspray pratar vi om innan ju. Men här har vi då Onsetten settingsprayen från LH. Och den är ju
typ identisk med Urban Decay All Nighter. Skillnaden är att om jag använder den här 5 dagar i rad så ramlar inte ansiktet av torknad. Men det gör jag av Urban Decay. Om jag använder den, alltså jag älskar verkligen den är sjukt bra. Men den är inte designad att använda varje dag, 7 dagar i veckan. Alltså det går inte. Och jag kan göra det typ med den här. Och ändå att det sitter bra liksom. Och sen står det lite såhär, du vet, lite såhär snabbborstrengöringar och... Vad är ditt favorit eyepatch-märke? Eller liksom vilken? Jag har verkligen älskat de där från Cosrx på senaste. Alltså extremt mycket. Men annars så gillar jag som alla andra X-Lash. Ja. Jag tycker de är bra alltså. Och du vet, de torkar inte ut fort och de gör stor skillnad och så. De har verkligen lyckats med sina. Jag tycker de är Ja, jag tycker också det. Sen har jag lite, längst här nere så har jag lite puder då. Just och då är jag väldigt bougie plötsligt. Men de här vet ni. Bra. De här är bra. Jag testade Amanda Strand, rekommenderade en utav dem, vilken det nu var. Den pressade. Och bara den här är skitbra. Och sen så, jag bara, den här är skitbra. Väldigt vatt, men skitbra. Och sen släppte de det lösa, så då köpte jag det också. Också jättebra. Väldigt, väldigt lätt. Och sen så, där jag pratade om innan ju då, det här är poundcaken då. I Huda Beauty, i min liksom fairness. Och här är den du släppte, va? Stämmer, och den har jag några, den ligger säkert på fler ställen. Är de slut eller finns de? De finns, paletten, jag tror i stort sett så är läppstiftet och rougen typ slut. Det finns då kanske lite lager. Ögonskuggspaletten finns det lite kvar av. Otrolig formula, jag är så stolt. Här är lite allt. Lite brynpennor, lite verktyg, lite så. Vaxpennor. Det ligger en hel del så här samples som jag testar fram för till exempel Glossgods då. Sen har man mer grejer här. Puderpuffs och svamps, mascaror. Ögonskuggsbaser och lite så hårnålar och sånt liksom. Du har hittat min lilla stash. Det är Idun Minerals Vatten 38 är ju min absolut favoritmascara. Det såg man på långa vägar. Ja. Och sen har du en uppsjö av borstar. Och jag vill säga det då penslar, borstar, vad säger man? När man jag säger båda. Och så har jag ju då alla skitiga där nere. Yes! Vill de se den? Vill de se the pride and joy? Vadå, här har du lagt alla... Jag använder ju bara alla penslar en gång. Ja. Så här lägger de sen. Här lägger de sen. Och så nu har det ju, bara för att jag städade undan det jag hade sminkat mig med sist, så är det några här. Men de ska här i. Jag använder bara alla penslar en gång. Och sen ner dit och sen ska du tvätta allting. Sen ska det tvättas med tvål och vatten. Och då gör du ju det hela jävla tiden, såklart. Hårborstar. Jag vet att det här är en favorit, Olimenti, eller hur? Min enda favorit egentligen. Alltså så, nu är det lite skit att säga, men det är vad det är. Det här är också Olimenti faktiskt. Vi håller på att testa de här. Det här är ju, släppte ju en ny historia. Men det här är ju liksom min alltså jag har ju alla färger typ. Jag använder ingen annan hårborste typ. Du har ju mer värmeverktyg än vad jag har. Oj, det trodde inte jag. Ja, men du har det faktiskt. Jag har många också, men du har väldigt många. Vad är favoriterna? Remingtons Coconut, den är inte här för den är i min resväska. Den ser ut så här typ, fast den är lite smalare. Och så är det den rosa, du vet. Det är ju den här serien liksom. Just det. Den locktången är min favorit sen wow. Det är många hårlängder fram och tillbaka. Nu börjar dock mitt hår bli lite för långt för jag får inte plats. Men du måste ha en större. Ja, och det har jag ju olika varianter. Bland annat den här också från Remington bra. Den här använder jag väldigt mycket. Den gillar jag mycket. Och den köpte jag faktiskt sist jag gjorde ordning håret när jag gifte mig faktiskt. För att jag behövde en som var lite bredare när jag inte vill ha så lockigt. Det är också fint när den är lite platt. Ja, jag gillar det. Så den är ju jag är ju skillnad mot alla andra. Alla bara Dyson Airwrap. Jag bara Dyson Airstraight. Men varför? Du har väl redan rakt hår? Ja, men jag har lite självfall som alla andra. Men framförallt, om man är en person som plattar sitt hår, du vet så här. Du duschar 4 dagar i veckan, du plattar håret varje. Du vet, du ska inte ha något annat verk. Alltså om du har råd, det här är jättemycket pengar. Men jag bara menar, för att teknologin i den här, obviously, du vet ju, du jobbar ju mycket med Dyson och har gjort och så och kan ju grejen. Men om du duschar mycket och plattar håret mycket, då finns det inget annat verktyg som kommer ta hand om ditt hår så mycket. Det där är produkten för dig. Ja, men alltså det är faktiskt helt brutalt. Det är helt sjukt när man drar den och så blir det torrt. Nej men alltså det, du vet Matilda, alltså har man råd att platta mycket, då tycker jag den här är måste. Den locktången. Sen är ju jag är ju en GHD girly alltså. Plattängen eller stylishen allihopa. Jag har alla varianter. Jag är ju en platinum lady för att jag tycker om att den är lite större. Exakt. Jag tycker att det är lättast att jobba med så. Har inte du testat flera olika Dyson-kopior? Eller så kanske man inte säger att det är kopior. Men... Jo, låt oss. Ja, men lite så. Låt oss. Vilken har du tyckt var bäst? Ja, den där från Rusta är faktiskt ganska bra. Är det den här från Rusta? Ja, där är Rusta, ja. Den här tycker du ändå är okej, eller? Jag tycker faktiskt att den är bra. Det höll och det var liksom, Kändes det likadant när den snurrade runt? Inte riktigt, men mycket bättre än alla jag testat tidigare. Va? Men du,
parfymer. Det finns. Det finnes. Jag fattar inte hur. Så här är en massa små. Väldigt söta. Men får du aldrig ont i huvudet? Alltså känner du aldrig att så här, fan vad jobbigt med parfym? Nej. Nej, du har alltid mycket och liksom... Nej, jag har inte alltid mycket på mig. För att man får ju ha lite respekt kanske mot andra människor. Men om jag är hemma så, då kan vi köra lite så. Ja, men vad är liksom doftnoterna du gillar mest? Ja, men jag är ju en vanilla girly då. För det första, så allt med vanilj går typ hem. Även om det är så en jätterökig, du vet så. Och det kan också vara så verkligen, du vet, cupcake, förstår du? Allt med vanilj går hem, så det är väldigt, väldigt mycket vanilj. De här finns också på baksidorna, va? Och det här är då också... jag har väldigt mycket vanilj, men jag gillar också det som jag själv kallar fruktsallad. Alltså, där det är frukt utan blomma. Ja. Hur vet man ens vad som är en... Har du någon favorit? Beck? Är det liksom serien? Jag fick det för deras senaste film. Så var det deras promotional. Sluta, vad doftade det? Jag känner inte så mycket. Nej, den doftar... Ja. Den doftar Beck? Ja, Beck. Jag vet inte. Fan vad spännande. Men vad... Absoluta favoriten, den står där borta nu och uppe i mitt badrum. Men det är ju då Juliette Has a Gun, deras Vanilla Vibes. Den du fick, det är ju liksom min doft. Men jag har ju en del saker som sticker ut mycket. Till exempel Sparkling Litchi har ju varit min favorit. Får jag lukta på den? Ja, absolut. Det är ju vad jag kallar fruktsallad. Det är liksom frukt. Men ändå inte för sött. Liksom. Nej, inte för galet sött, jag håller med. Och den där som jag hade där uppe då, som heter Bushy Marshmallow, den är ju jättesöt. Så att jag gillar ju båda, men det här är liksom så frukt. Men det använder jag ju mer framåt när det blir lite varmare nu då, sommaren och så då, såklart. Idag så hade jag, det var av de här då Kajali-dofterna. Alltså Vanilla 28, den finns liksom i en sån här all over body spray. Och den sa Elin till mig när jag hängde över henne förut. Jag gillar ju vanilj där borta. Och hon var direkt som bara, vanilj. Jag bara, det är Kajali. Men det var då body mist-varianten liksom. Och sen är ju jag ett Sol de Janeiro-fan, som vi pratade om innan. Jättemycket. Körde de som de är eller mycket layering. Men jag kan använda dem själv också, absolut. Några utav dofterna är lite mer komplexa än andra tycker jag. Några är mer typ så godare layering och vissa är, det är lite olika. Själv, typ. Här har jag typ lite mer niche-parfymer liksom, som är typ så från u.se och det är typ så. Typ till exempel Bianco Latte är ju en sån som alla pratar om på Perfume Talk. Gud, finns det också? Ja, det finns allt, vet du. Det här är ju... Det här är ju som en söt latte liksom. Har du alltid varit så intresserad av doft? Nej, det är ganska nytt faktiskt. Kanske typ 3 år kanske. Sen har det eskalerat lite och sen eskalerade det lite väl mycket. Så nu, jag vill säga det, jag kan visa det där borta sen i mitt förråd. Men jag har liksom rensat ut 2 plastbackar. Och nu har jag lovat mig själv att det ska inte få gå så, för jag hinner inte använda det. Gud, vi missade ju en jättestor del där. Alla paletter. Ja. Du har ju för fan paletter i alla de här lådorna. Ja. Och då vill jag säga att jag rensade ändå ut långt över 60%, 70-80 nyligen. My god. Om du inte får välja din egen palett, vilken är din absoluta favorit? Alltså jag måste säga ändå att det är någon av Glossgods-paletterna. För att det är ju ögonskuggsprimen och ögonskuggsformulan som har gjort att det är ett av mina, eller mitt absoluta favoritsminkmärke liksom. Och alltså... Jag vet inte, du har inte testat så mycket säger du. Men alltså det som Glossgods är kända för är de här effektskuggorna. Som är, de finns i mer neutrala färger också. Det här är en av de mest färgglada. Alltså ni bara ser, kolla, du såg lite jag gör. Kolla nu liksom. Det är helt sjukt. Och det är liksom multichrome, det är färgat, du vet så här. Det här är ju liksom, du vet jag blir som så. Det där är ju... jag blir lite så giggly. Men det finns ju några här som är ni mer måste ju liksom neutrala. ut med det här till världen. Ja. För att alltså, liksom Mikaela, hon hade ju dött för det här. Ja men det är det jag menar. Du, det här är ju hennes men det är ju ett litet svenskt bolag liksom. Det är svårt och sådär. Och du vet, man får inte marknadsföra mot USA hur som helst. Nej för du vet det är såhär, du vet med såhär mums och toll. Och nu med alla såhär tariffs och hit och dit. Så det är inte bara att göra men det finns ju jättemycket möjligheter såklart. Verkligen. Men det är ett jävligt coolt. Jag skulle ändå säga att det här är min personliga favorit. Om jag bara får välja en enda. Och det, du förstår ju varför. Ja, jag förstår. Kolla här nu. Här nu, vet du. Kolla. Nej, det är så sjukt. Kolla.
Och då vill jag säga att det här, jag gillar ju färg väldigt mycket obviously. Jag ska se till sen, för vi håller på att plocka upp laget där borta. Jag ska se till att du får, framförallt kanske du vet med det här. Ja, det här är jag. Du vet det här, och du vet att de här är... Där skulle jag kunna fästa till det med. Du vet, kolla här, förlåt. Ja, där kan jag fästa till det med. Så jag måste väl ändå svara de här. Om jag inte får säga någonting som jag varit ansvarig för att ta fram eller satt mitt namn på så skulle jag säga det. Och Glossgods, när jag hade typ så 3000 följare, då var det här Maggisens första collab. Ja, du gjorde ett collab med dem där, ja. Just det är så det började, och det är ju då precis när vi har flyttat till Göteborg, så det är 5 eller 6 år sedan. Det var just i början av din. Det var, ja då jobbade jag fortfarande. Då jobbade du, nu gör du inte det. Alltså, Okej, jag var på en arbetsplats när någon annan anställde mig då. Jag tycker du är den största utmaningen att vara just skönhetsinfluencer? Alltså jag tror att det är väldigt mycket typ så förväntningar också, du vet typ så här på att man vill vara jättesnygg hela tiden och att det är så himla viktigt, och det är typ så här, jag kan ju typ vara så här, man har en live och jag bara någon live så sa jag typ så här, bara, jag hatar mina läppar lite, för jag ser, om jag är helt neutral ut så ser jag så sur ut för att jag har lite så här nedåtgående läppar liksom. Och folk bara, ja men bara lägga i filler, så jag bara, men jag vill inte göra filler, inte för att jag någonsin, vill du göra fillers, gör filler, jag har inget emot det liksom, men jag vill inte. Jag vill inte gå dit och underhålla, jag vill inte betala de pengarna, jag vill inte någonting av det. Och då blir folk typ såhär bara, ja men vadå? Du vet, det är så... Jag trodde att du mer skulle få skit för att du sa någonting om nej, att det är inte. Nej, utan det är mer typ så att det är så förväntat, att det är så här, att bara för att man är beauty influencer så är det så att man, som att man värderar det jättehögt liksom. Och det gör inte jag. En del saker kanske jag värderar jättemycket högre än vad många andra, men smink för mig är ju så roligt. Det är, du vet, jag blir så här, jag bara förlåt, men hur många, om du skulle träffa någon på stan, du skulle säga wow vilken cool ögonskugga, inte typ så här bara jävlar vad hon är så snygg, du vet så här vacker, elegant. Det skulle du kanske inte säga om den här typen utav makeup. Men man kan ju säga typ så här, bara fan vad coolt, fan vad fint, eller typ så här matcha klänning bla bla. Men det handlar ju inte om så snygg, sexig, piffig, du vet, typ så, utan det handlar mer om bara wow, blå. Det här är vårt sista segment. Jag brukar ju alltid be personen välja 3 favoriter. Just det. Men med dig så kände jag, hur fan ska det ens gå till? Alltså du har ju en butik och jag brukar välja 3 och jag kände, här finns allt i butiken. Ja, så jag tänkte att du skulle få berätta 3 trendspaningar du tror för 2025 inom beauty. Let's go! Yes. Min första trendspaning är där vi har varit ganska länge. Skin tints. Alltså i alla dess olika slag. Jag tror vi kommer få se dem i mer mattare format, mer gelformat, mer typ så här, inte bara det här du vet super slick och oily varianten. Nej. Det här är ju Milk Makeup senaste, superfin. Det tror jag vi kommer se mer av bland alla företag. Ser redan en uppsjö av dem ju. Sen så tror jag verkligen på body care. Fast body care som är mer som hudvården för ansiktet. Du vet så, ett exfolierande steg, ett serumsteg, en tjockare kräm, du vet typ så. Och ett alternativ som jag tycker väldigt mycket om är Niacinamide Body Serumet från Paula's Choice. Det här är en superfavorit hos mig och den hjälper till med allt möjligt. Men den är superhärlig och återfuktande, which I like. Och den sista trendspaningen som jag tror på är mer lipstains. Och det tycker jag visar i hur populär den här blev. Alltså den här sålde slut innan liksom ens kampanjerna hade gått ut för den. Och det här är alltså Lip IV från NYX Professional Makeup. Men jag tror generellt att stains är här för att stanna. Och för er som inte vet vad en stain är så är det typ när man... Det här appliceras som ett läppglans och sen när du tar bort själva glansen så är liksom, det är som en stain helt enkelt på läpparna. Men tror du att det är mycket för att man vill ha någonting, ja, men nästan som folk har gjort det väl, när de går och lägger sig så vaknar de upp med färg på läpparna? Eller är det mer för att när den där börjar sakta försvinna då ska den ska försvinna snyggt liksom? Ja, exakt, att den ska försvinna lite snyggt. Jag tror att det finns kategorier för båda, alltså människor i båda liksom tälten eller vad man ska säga. Men just jag tror att många har problem med det här med det liksom inte fejdar snyggt. Du kan göra en perfekt läpp som är så juicy, den är jättefin 1-2 timmar och sen bara buttholet är real så. Yes! Du, tack för att vi fick komma hit. Tack snälla för att ni ville komma. Det har varit så mysigt. Så mysigt. Tack för alla ni som har tittat. Ses vi snart igen. Hej!